Jag ska skriva 8 upphöjt till 8 med basen 2. och Då är det så att 8 det är detsamma som 2 upphöjt till 3, alltså 2 gånger 2 gånger 2. Så 8 upphöjt till 8 kan jag skriva om som parentes. 2 upphöjt till 3 inom parentes, det är detsamma som 8, upphöjt till 8. och Sen får jag använda mig av potenslagarna som säger den exponenten multiplicerat med den exponenten så två upphöjt till tre gånger åtta, det är 24.